Jag är med ifrån nära och fjärran. Där var matchen igång, ja, och Jonstorp går till anfall direkt. Helsingborg bryter. Dumpar han djupt ner i Jonstorps zon. Och där är man mål. Det gick snabbt, det var 33 sekunder. Och där upptäcker jag också en annan sak, att det är rullande tid, 2x20. Ja. Oj, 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 här går det undan. 1:16 in, så leder Helsingborg med 2-0. Stopp in i anfallszon. Helsingborg bryter. Går rakt upp i mitten. Håller på att stoppas. Men får iväg pucken. Målvakten räddar. Jonstorp som har tryck i anfallszon. Helsingborg bryter. Nej, Jonstorp håller kvar pucken i anfallszon. Och där lyckas man bryta tillbaka med pucken bakom inkasse. Se om jag kan zooma lite när den är lite längre bort. Vänder spelet ifrån Jonstorps zon in i Helsingborgs. Riktigt bra tempo med de här killarna. Jag har inte fått betalt för att säga killar när det är gubbar. Ja, jag säger det igen. Jag gör ett slag för mustaschkampen. Pengarna som kommer in, 39 kronor betalas in, men Stay Live tar en viss summa och sen resterande kommer till mig, så får jag sätta in det till mustaschkampen. Jag är ju felaktig handstoppning eller någonting sånt. Utvisning. 2 minuter. Det är alltså 2 minuter för otillåten handstoppning. Och det är Helsingborg som åker på den. Och det är nummer 52 som får sitta av den. Helsingborg rensar i zon. Är det 2 eller 3 på 2. Oj, där skjuter Helsingborg utifrån kanten mot målvakten som faktiskt släpper in det. Så i short of player så gör Helsingborg 3-0.
Jonstorp in i Helsingborgs anfallszon. Pucken ospelbar. Och det är teckning utanför Helsingborgs blå. Upp som vänder spelet i egen zon. Går upp mot målvakten och det är stolpe ut. Det var nära en reducering. Det är skott utanför. Jonstorp försöker komma in i matchen igen. Tappar man ut pucken får börja om i mittzon. Helsingborg rensar. Jonstorp stoppar på i mittzon. Helsingborg tar tillbaka pucken. Går in i anfallszon. Jonstorp byter. Går in i anfallszon. Snabba vändningar här. Bullen räddar och blockerar. Teckning. Helsingborgszon. Helsingborg rensar ur zon igen. Uppspel utav Jonstorp kommer in snabbt i anfallszon. Och där har vi Helsingborg fulltaliga. Och där kom direkt efter att man blev fulltaliga 4-0, 6-30 in i första perioden. Nu finns ju flera spelare här som man har sett under åren i ishallen här. Och i Jonstorp i här också bland annat. Men det är många av dem som har spelat både i Jonstorp och i Helsingborg. På innanfallszon. Helsingborg tar pucken bakom egen förlängda. Så, långt uppspel som misslyckas. Jonstorp har pucken. Nej. Och Helsingborg tar tillbaka den i mittzon. Tappar den samma igen. Jonstorp in i anfallszon. Vänder Helsingborg spelet igen. Jonstorp lyckas hålla tillbaka eller pressa tillbaka och få pucken kvar i zon, anfallszon. Nu bryter Helsingborg. Men Jonstorp bryter tillbaka i mittzon. G-
Ganska snäll match också faktiskt. Inga grejer här, inga trippingar, ingenting. Nu har vi en kontring av Helsingborg. Målvakten räddar. Målvakten är Helsingborg blockerar. Upp på fast pucken i anfallszon. Helsingborg får kämpa. Får ta tillbaka den. Skott tätt utanför utav Jonstorp. Chansar Jonstorp igen. Pucken studsar utanför. Jonstorp bryter på egen blå. Och vända om. Nu har vi Helsingborg i anfall igen. Det är ett tungt dragskott av Helsingborg. Vi går utanför. Rensar zon och Helsingborg vänder om i mittzon. Kommer bara till Jonstorps plån där man blir stoppad. Jonstorp in med pucken i anfallszon. Försöker hitta in i slottet men får loss pucken och får ut den över blå. Jonstorp dumpar den. Bullen styr undan, skott. Det är en 3-1 här utav Helsingborg. Ja, det kommer resten av försvararna i Jonstorp. Vi har ju lite goa spelare som sagt. Vi har ju Rosengren som faktiskt har en son som spelar i Helsingborgs A-lag också. Som pappa Rosengren själv också gjorde en gång i tiden. Har även spelat i Rögle och Jonstorp och en säsong i Tyringe. Man blir lite nostalgisk när man läser om det här. Jag var inne på Elite Prospect och kollade lite på vissa spelare idag. Så bland annat då Rosengren, så läste jag om detta. Försökte man göra klar för det här, men man är aldrig färdig, för när man väl kommer hit så ska det krångla. Och det är väl alltid så att någonting ska krångla bara för det ska vara. Jag vet inte alls hur sändningen är tyvärr, och det grämmer mig lite. Jonstorp får ner pucken djupt i Helsingborgs zon igen. Det är byt i båda lagen. Nu kommer det på att det
Helsingborg dumpar in pucken. Jonstorp med pucken bakom egen blå. Den går till Icing. Kanske man hinner en slurk kaffe medan man väntar på att det ska bli nedsläpp. Då har vi en utvisning på gång här. Avvaktande sådan. Nummer 16. Ja, har vi en utvisning inskriven på tavlan också. Det var någonting som vi inte pratade om innan, men det har de lyckats klura ut själva. Jonstorp rensar i zon. Helsingborg får börja om från egen kasse. Oskar Åkesson går igenom hela Jonstorp laget. Skottförsök och blockering. Sen är det ju det här att i jordbollshockey får man inte heller skjuta slagskott, utan det är bara dragskott som gäller. Vilket innebär att klubban ska dras efter isen när man skjuter. Eller klubbbladet så att säga, inte hela klubban utan klubbbladet bara. Ryggen, eller ja, ryggen på klubbbladet. Helsingborg är fast i anfallszon. Oj. Klubba i huvudet kunde ha varit en utvisning för hög klubba faktiskt. Men nej. Nummer 26, Cyril i Helsingborg. De har också spelat in ungdomshockey här i Helsingborg. Jag har spelat lite i Åstorp och Landskrona tror jag det är. Och där blir Jonstorp fulltaliga. 2 sekunder för tidigt bara, men. Det var 2 sekunder för tidigt ju. Ja. Ja. Farlig tillbakapassning där, men Helsingborgarna har ju lyckats hålla i den. Inte långt ifrån att Jonstorp fick en chans att reducera där. 2 gånger om i upp rakt fram i slottet fick man pucken, men den gled förbi båda två. Det är 2 försök där Helsingborg istället.
målvakten hade lämnat kassen, men han var bara långsamt tillbaka. Kassen från utifrån hörnet. Så har vi Nicing för Helsingborg. Täckning nere hos Bullen. Utanför Helsingborg. Skott på målvakten som lägger handsken på och blockerar. Ja, som jag sa innan så var det rullande tid och sen blev det inte rullande tid. Så att, nu är det knappa 3 minuter kvar av första perioden. Nu stopp in snabbt i anfallszon. Kommer upp till back och skott. Helsingborg rensar. Ja, det blir lite gnäll där. Då har vi självaste Rosengren på besök i avbytarbåset. 2 minuter hakning. Vinner teckningen, men pucken blir kvar i Jonsöps zon. Helsingborg har den nere i ena runden. Passar ner bakom kassen. Jonsöp kan bryta. Och där har vi en Helsingborgsutvisning. Vad säger du, Patrik? Gubbahockey, du åkte inte så snabbt så du var tvungen att haka ju. Crosschecking har vi här på Andreas Andersson. Anden. Hallå, Anden. Hur är det idag? Där ska man inte sitta, va? Eh, 18-21. 2 minuter crosschecking på Andreas. Spel 4-4. Ja, vi har en ny utvisning på en spelare för hakning. Och så blåser man. Och så är det, jaha, offside i målgården och utvisning. Där ser man, här händer det mycket på en gång. Teckning i Jonsöps zon. Men jag tänkte väl det. I och med att det var en offside i målgården så ska den ju faktiskt släppas utanför blå. Mm.
35 sekunder kvar på Rosengrens utvisning, och där har vi en utvisning till som Magnus Karlsson tar. Det skulle väl då möjligtvis bli en boarding kanske. En boarding, ja. Det börjar bli lite fullt här i Jonstorps utvisningsbås. Och nu snackas det febrilt här borta. Ett tips från coachen, grabbar. Om ni vill trycka in dig i lugn och ro, så ska han hålla dörren öppen tills ni är klara. Bara. Skott från Helsingborg. Målvakten räddar och Jonstorp rensar i zon. Spel 4 mot 3 i 14 sekunder till. Nej, förlåt mig, det blir det ju inte. Det är ju faktiskt så att man har en gubbe till, så att man får snällt spela 4 mot 3. Och där är också perioden över, och det blev 4-0 till Helsingborg. Vi ska... Micke, han sista sen ska ha minus 43 sekunder på sin utvisning. Där kör vi igång. Det är Jonstorp som vinner teckningen. Helsingborg bryter tillbaka, går in i anfallszon. Det är spel 4 mot 3. Skott på målvakten som styr undan. Helsingborg får dörliga, blir spel 5 mot 3. Och plock och blockering av Jonsorpskeepen. Nej, jag bjöd på de tre sekunderna. Jonstorp rensar ur zon. Jonstorp har fyra utspelare, och en har vi offside på Helsingborg. Och en av 17 av Micke. Helsingborg vinner teckningen. Har numerärt överläge i 17 sekunder till ungefär. Där har vi Jonstorps fulltaliga. 1.17 in i perioden. Skott av Helsingborg. Målvakten räddar, fast han inte vet knappt om det. Jonstorp till anfall. En 3-1.
Ja, vi är Rosengren med ett gott försök. Målvakten räddar. Bullen blockerar. Jättebra där. Jävla trio här. Tydligen. Vi rör ett slag om farabotten. Vi har inte bort alla utbildningar. Vi börjar sticka på nya som går för ut pucken i mittzon. Jonstrup slår den till icing. Tekning Jonstrup så. Prata lite här precis innan perioden skulle börja om att starta en så kallad gubbahockeyserie här i Skåne. Och säger min mannen, som heter Mikael, att Skåne är det enda laget här nere i söder som inte har en gubbahockeyserie. Blekinge har, Småland har. Så ja, varför vet man inte, men jag menar, lag finns det runt om i Skåne i alla fall, så det är inga problem. Jag vet inte riktigt var så kallar pucken ligger någonstans, om det är skånska förbundet som inte får tummarna loss eller vad det är. Blockering. Man kan ju alltid hoppas på att det blir någon ändring på det. För det hade varit himla kul faktiskt med en serie. Det behöver inte vara att man spelar match kanske varje vecka utan... Sändningarna som jag gör, det gör jag faktiskt ideellt. Sen att jag börjar ta betalt är för att jag ska kunna utveckla och köpa in nya grejer. Sen den här gången så är det att det går till Prostatacancerfonden. Det tycker jag att det kan man bjuda på när lagen här har bjudit ut den här matchen på Tradera. Ja, till högst bjudande. Jag vet inte vad summan ligger på där. Vet du där, Magnusson, vad summan ligger på Tradera på matchen? Magnusson? Ja. Vad är summan på Tradera för matchen? Ja, vi kollar. Den var på 515. 515? Ja. Jag tror inte jag har sett något annat sånt i alla fall som någon annat lag har gjort så. Så det är ju rätt kul. Jag kan dubbelkolla det sen. Ja. Didi kollar det. Ja. Oj, där har vi målburen ur läge och det är avblåst. Det enda jag fick höra var att en kille på CSN inte skulle få vinna. Jag skott. Det är dragskott och målvakten räddar. Jonstrup med pucken, får ut den i mittzon. Helsingborg plockar upp den, vänder om i egen zon. Helsingborg får ner pucken i Jonstrups zon, men Jonstrup kommer loss och kommer in i 2-1. Skott av Ola Persson.
måste det vara. Jag tror det. Nummer 71. Interferens, jaha. Där ser man. Man får inte åka i vägen. Men man får inte åka i vägen, vet du. Jag tyckte det var billigt. Jag såg det inte där, alltså. Det, jag, vi skyller på domaren. Han är inte med. Jonstorp får ut pucken i egen zon. Det är Rosengren som drillar genom hela mittzon in i anfallszon upp mot bullen och skjuter ett skott i magen på han och han blockerar. Fyra, 29 in i andra perioden. Som bor rensar ur zon, såg det ut som. Det är anden som bara skjuter den rätt ut i mittzon. Plockas upp av Jonstorpsspelarna. Skjuter i båda lagen. Oj! Jonstorp får in pucken i anfallszon där. Plockas upp av Oskar Åkesson. Vi vill åka av här. Helsingborg växer fast i zon här. Där slår man ut pucken i mittzon själv. Åkesson med pucken. Med Åkvillig. Går in blå. Backhand upp i skyddsnätet. Och det ska vara teckning utanför Jonstorps blå. När man står så här och refererar själv så skulle man vara lite schizofren. Så man kunde prata med två olika röster. Så hade det blivit lite roligare för er som lyssnar. Jonstorp vinner teckningen. 15 sekunder kvar på utvisningen. Om man går man till anfall. Fulltaliga här i Jonstorp. Helsingborg går till anfall. Stoppas. Och så vänder spelet ut i Nitzo. Helsingborg går in i anfallszon. Skott och eller passning och styrning utanför. Jonstorp får ner pucken i Helsingborgs zon. Inte riktigt samma tempo i matchen som det var i första perioden. Har lugnat ner sig något. Sen helt plötsligt så blixtrar det till, så är det fart på det igen. Nya gubbar och ny fart på byterna. Jonstorp lättar upp pucken till Rosengren som skjuter i bortre. Och där sitter reduceringen till 4-1. 7-11 in i andra perioden genom Rosengren. Assist. Det är 9:25. Vi får höra vad Andrea säger här i micken. Rosengren till anfall igen. Direkt efter målet.
Helsingborg bryter. Har ett anfall är Åkesson. Stoppar pucken strax ut innanför, eller utanför blå. Slår ner den igen, men Jonstorp kämpar sig tillbaka in i zon. Oj! Ja. Svänger det i spelet här. Det är lite så att Jonsson kanske vädrar någonting här och kanske kan reducera ännu en gång. Det blir en ännu hetare match. Helsingborg bryter. Missar i passningsspelet och Jonsson bryter. Har pucken i egen zon för tillfället. Den snabba byten här mot en lång stund som Rosengren fick sitta och pusta. Oj, oj, oj. Assist Rosengren och mål nummer tre. Skott, dragskott rätt upp i krysset. Helt otagbart utav målvakten. Och där hade vi den reduceringen jag efterfrågade till 4-2. Tid 8:56 i andra perioden. Jag försökte Helsingborg sig på en fuling här och ha sex man på isen, men det går ju inte. Jonstorp vinner tekning igen. Oj, sorry. Där var jag dåligt med kameran, såg jag. Det är faktiskt så att man har kommit upp till 4-3 här för Jonstorp reducerar igen. Och det är faktiskt Rosengren som är lite pappa till den här också. Och 39. Ja, men han var ju pappa till det ju. Snacka lite här med sekretariatet. Det är de här yngre killarna som inte får lov att vara med och spela gubbahockey för de har inte åldern inne. Det är rätt lustigt egentligen. Skott, målvakten räddar och sedan kastar sig efter och blockerar. Får vi se om Helsingborg toppar sitt lag igen då. Ja, det väntar han på att domaren ska blåsa icing, men det gör han faktiskt inte i det läget. Oj, oj, oj. Det är Jonsson-spelare och Helsingborg som åker ihop. Kunde gå till där. Jag sa innan så har man ju inget axelskydd. Så det känns extra. Men domaren tar 2 minuter för interferens. Har vi alltså chansen för Jonstorp och få till en kvittering. Mm.
Skott, styrning och Helsingborg räddare och för pucken över sargen ospelbar. Teckning i Helsingborgs zon. Helsingborg rensar i zon. Djupt ner i Jonsöps zon. Har vi Rosengren in igen. De har varit delägare i alla tre reduceringarna. Rosengren och Ola Persson. Vi får se om jag hittar några fler som jag känner igen här. Nej. Mycket speltid på de två gubbarna nu. Helsingborg får ut pucken ur zonen. Kompakt försvarsspel här utav Helsingborg. Då har vi Rosengren med pucken. Spelar upp den, åker och byter. Så Helsingborg rensar och får ut pucken och djup ner i Jonsöps zon. Kommer Jonstorp stoppade på egen blå. Vänder in bakom kassen. Hög backchecking av Helsingborg. Det är Jonne här, nummer 4 i Helsingborg. Jonas Andersson som är Andreas Anderssons bror. Helsingborg har faktiskt lite tryck här i anfallszon i spel 4 mot 5. Helsingborg fulltaliga. Onödigt spännande. Det är Helsingborg som försöker få sig här, men målvakten är med och får ut pucken. Och hjälp av försvarare. Jonsson kan komma ur zon och så har en treta. Det kommer resterande. Skott tätt utanför. Stopp kvar i zon och där får målvakten styra upp i skyddsnötet bakom sargen. Eller ovanför sargen. Nu kör vi namns till mitt. Och sen sådana med lite såna smällare så de poppar också. Jag tycker det är bra som det är. Det kan inte bli mer spännande nu ju. Felpass av Helsingborg. Jonstorp får till ett tryck i anfallszon. Så kommer Helsingborg loss. Pucken stoppas i mittzon. Helsingborg fångar pucken i egen zon. Kommer upp inom mittzon. Spelar loss nummer 9. Och där har vi en icing från andra hållet istället. Så har vi teckning på andra sidan, ja. Mm.
huset med pucken bakom ingen kasse. Och så en ny puck till icing. Kör man stenhårt på att få till en kontring så att man kan få in det sista målet också så det blir kvitterat. Blir det straffar och sånt också om det blir oavgjort eller? Ja. Oj då, en liten miss utav Andreas. Och Jonsson får en gratis chans men skottet går utanför. Jonsson håller kvar pucken i anfallszon. Det är Rosengren med skott. Målvakten gör en benparad och styr undan. Helsingborg får ut pucken i anfallszon. Rosengren med pucken. Upp i mittzon. Jonsson går in i anfallszon. Helsingborg bryter bakom egna förlängda. Oj, oj, oj. Har vi ett mål? Jag såg titta på den tacklingen som hände här, men ingen domare såg den, men jag såg den, det var mitt framför kameran här, så att ja, jag tror inte det var meningen, för det var mer att de åkte ihop. Men 15-0-0 så ökar Helsingborg på sin ledning till 5-3. Syrin med pucken. Det var ju nära en styrning där för Jonstorp, men den går tätt utanför. Jonstorp ligger på för att återigen få till en reducering. Då Helsingborg tog ledningen med 5-3 istället för att det blev en kvittering för Jonstorp. Och det går Rosengren rakt igenom och avslut på målvakten Bullen som kryper ihop med pucken och blockerar. Man skulle ha pluggat namnen i 3 veckor innan. Och där kommer en reducering och det är nummer 39 Rosengren som just gör den på en passning utav nummer 16 tror jag. Och det är reducerat till 5-4. Ja. Yeah. Didde, är du läkare? Ja, för du skriver jävla taskigt. Blockering. Det kanske bara är just nu. Det kanske bara är just nu. Det är dagens publiktid.
37. Mm. Men jag räknar med oss här också, det är några där och här. Hela här. Och jag får en ljuda mig. Det är rätt bra. Nej. Ja, det är nog 40, för jag hittade några små knattar också. De syns inte ovanför sargen liksom. Ja. Oj, oj, oj. Där rinner de rakt igenom. 17.39 står klockan på nu. Ligger Jonstorp på för att få till en kvittering igen. Hårt spelande killar här. Inga direkta oschyssheter faktiskt, tycker inte jag, men... Ursäkta. Ja, det är Helsingborg en liten chans där, men... Målvakten är med. Så är det Jonstorp igen. Går in över blå. Ner bakom kassen. Då har vi en avvaktande utvisning och där kommer den. En slashing. Ja. Ja. Det är Cyril som sitter av 2 minuter för slashing. Jonstorp pucken i powerplay. Har de sin chans här att få till en kvittering. Men Helsingborg jobbar tillbaka pucken och slår den ur zon. Och man åker och byter. Nu är det too many players eftersom man har en utvisad och så är man 5 man på plan. Så blir det så här att man åker på en utvisning till. Time out. Jonstorp. Samtidigt. Har du timeout där också kanske? Lite mer spännande än vad vi behöver vara, men det är riktigt kul detta. Och det tycker säkert spelarna också. Jonstorp vinner pucken. Och här har man ju laddat upp med de bästa spelarna i Jonstorp, klart. För att man vill ju verkligen ha till den här kvitteringen här nu och kan få förlängning. Jag hörde Cyril sa det här nu att förlängning 5 minuter och är det då oavgjort där också så är det straffar som gäller.
skott och studsar över. Helsingborg rensar undan och får upp pucken ur zon. 19.28 står klockan på där. Och Jonstorp har plockat ut målvakten också. Så att man är sex man mot tre. Skott utanför. 19.48. Och där kommer kvitteringen och klockan står på 19.57. 19.57. Tre sekunder ifrån att vinna matchen så blir det kvitterat. Och det står alltså fem lika på tavlan. Det är Jonstorp alltså som gör 5-5. Ja. Det som händer här nu det är ju att Helsingborg har ju då när perioden är över 53 sekunder på sin utvisning där, så att man börjar faktiskt i numerärt underläge i förlängningen. Jaha, nej. Nej. Det vet jag ju inte om det var sant, men Cyril säger att det blir ingen overtime nu och så lägger han till för Jonstorp orkar inte, men det återstår ju att tro på det, men